That gym probably should have been taken down a few months before. It was pretty evident. I mean, it's an old gym. It's been through quite a bit. Right. But it's just life, you know. Yeah. How much did you miss fighting? How much did you miss, you know, the nerves, the feelings, the lights, all that stuff? Yeah. I love to be alive here. Yeah. Who doesn't, right? Yeah, it's fun. I miss it a lot. Was there ever a point where you thought you might never come back? Early on, when Joe was negotiating with me after my last fight, yeah, just like. Han bara fortsätter. Ja. Jag trodde att han liksom precis. Skulle bara köra ut lite. Ja. Ja, så svänger vi. Kom igen. Fucking. Alltså, du har inte en lastbil alltså. Det är inte en lastbil du kör, jag lovar. Helt otroligt, nu höll vi på att missa här och jag lyssnar på henne liksom. Och så är det nästa jävla slöfock. Det här är söndagsbilister i sitt S alltså. Där är det ju. Ja, visst. Oj, du kör inte de här mot trafiken? Jo. Det går bra det med. Stod åkande runt och låg. Vad sa du? Jävla as. Vad sa du? Åh nej! Är du dum? Fattar inte han att du var i... Så är det, berättar jag inte någonting om vad det är. Vad gör han för någonting? Vad tränger sig in? Såg han inte dig? Jo, han tränger sig in. Åh, den galningen då. Shit. Det var en riktig galning, hörru.